Vi svenskar, vi visste att vi var bäst. Det var ingenting vi behövde tala högt om. Vi hade den högsta levnadsstandarden, vi var mest jämställda. Krig och konflikter, det var sånt som andra ägnade sig åt. Ja, vi bråkade en gång med finnarna, men det var tidigt 1800-tal. Det räknas inte. När medlemskap i EU kom på tal så ryckte vi på axlarna. Men eftersom att Socialdemokraterna tyckte att vi skulle gå med så fick det väl bli så. 1994 röstade vi ja i EU-valet. Oss emellan, det vi röstade ja till var inte att gå med i EU, utan att EU skulle få gå med i oss. Det är lätt att vara generös när man är bäst. Förr när vi tog emot migranter gjorde vi det för att det var synd om dem. Det var greker, chilenare, jugoslaver, kurder, iraker och iranier. Politikerna sa att vi behövde dem. Att vi hade en åldrande befolkningsdemografi. Hoppa in. Det var ett uttryck ingen av oss förstod. Det vi begrep var att vi var bäst i världen på preventivmedel också. Men så kom det ett nytt politiskt parti som tvärt emot sa att vi var sämst. De sa att ingen daltade med invandrarna som oss. Ingen blev utnyttjad som oss. Vi fattade ingenting och när vi vände oss till Socialdemokraterna för att få svar visade sig att de inte hade makten längre. De som nu hade makten sänkte skatterna. Och det var ju bra, men sänkta skatter måste tas igen någonstans. De kallar det nya för valfrihet. Kom igen, Socialdemokraterna hade ju alltid valt åt oss. Det hade ju funkat jättebra. Nej, skolan privatiserades. Järnvägen privatiserades. Apoteket privatiserades. Till och med den svenska folksjälen privatiserades. Plötsligt skulle vi börja tänka själva. Till råga på allt överföll internet oss på bred front. Eftersom att Sverige fortfarande var Sverige blev vi bäst där också. Vi hade de snabbaste uppkopplingarna, vi hade flest datorer per hushåll. Eller om du vill, ingenstans drabbades en befolkning så mangrant av Facebook, Instagram och Twitter som Sverige. Under en period tyckte 7 av 8 av riksdagens partier att vi skulle ha en sansad debatt om migrationen. Men eftersom att det 8:e partiets åsikt var det enda som rymdes inom ramen för Twitter så blev det för eller emot av allting. Jag utesluter inte att Gud uppfann internet för att straffa oss svenskar för vårt högmod. Nu drivs vi hjälplöst mot tyckandets båda ytterkanter. Ja eller nej, för eller emot, fatta det kort, build that wall, lock her up. Den nygamla politiska idén om att ställa vi mot dem fick fäste också i den svenska idyllen. Lägg till det att Volvo blev kinesiskt, att Ikeas grundare är död och att det stoltaste av allt, Svenska Akademin, skämt ut sig som ingen annan. Helt plötsligt ser vi Abbas Waterloo i ett helt nytt perspektiv. Tänk om vi inte är bäst. Tänk om vi inte ens är sämst. Tänk om vi behöver Europa mer än vad vi någonsin begripit. Men för att kunna bli vi och oss med en hel kontinent måste vi bli det med oss själva först. Och när den dagen kommer, om den kommer, kanske redan är för sent.